midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång. Tiden. Och så tar vi 2 och 2. Så närmast. Midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång. Är ni beredda? Känner ni er riktigt gröna? Då grodar vi på då. Vi ska gå åt vänster, säger alla. Små grodor. Skalan. Ja, det där var väl inte så tråkigt, va? Det är alltså så jag har hörapparater för jag hör så dåligt, tror folk. Men idag har jag uppkopplat till seismologiska institutionen i Uppsala. Vet ni vad det är? Det är de som registrerar jordbävningar. Och ni lyckades med konststycket att få den till 6 på Richterskalan. Så är det någon avgodsvas som har ramlat ner från hyllan när det kommer hem nu. Så vet ni att det var jorden som gjorde det.